Swedish Open i samarbete med Göteborgs Karate Kai, Bansai Kyokushin Karate i Göteborg, Oyama Karate Kai Solna, Keiko Kampsport Gym och Fitness. Har vi en iranier, Mohammed Tork. Mohammed Tork och Kristoffer Breindahl från Danmark. Kristoffer har varit tvåa på danska mästerskapen. Mohammed har då så gott som ingen erfarenhet av riktig knockdown karate. Alltså? Nej. Kristoffer då är en ännu större man än våran svenska kamrat som är uppe före Simon. Han väger 105 kilo. Jag har sett honom på danska Danish Open. Väldigt stark kille, men 105 kilo, det är mycket. Det är många kilo. Det men när du säger att han, Mohammed, inte har någon erfarenhet från knockdown karate, hur menar du då? Nej, vi har inte fått några uppgifter att han har några som helst meriter från knockdown karate. Det enda som vi vet är att han har vunnit en turnering i Italien, men det var semikontakt då. Innebär det att man har skydd? Nej, det innebär att du inte får slå fullt ut helt enkelt. Okay. Då kanske han är in for a treat. Ja, Kristoffer här. Men jag har inte sett honom innan, så jag är lite osäker på honom. Men det verkar ändå som... Oj då, han slår ju hårt. Alltså. Han slår jättehårt. Men det gör Kristoffer med sina 105 kilo. Han sparkar nästan ingenting, Mohammed. Han kör bara slag. Usch. Iranien väger... Mohammed Tork då, från Iran. Han väger ju ändå 100 kilo. Och den andra killen 105, så det är nästan ett kvarts ton som är uppe här. Jag tror inte man förstår alltså hur hårda slag det här är. Nej, det här sitter ju enormt på kroppen. Ja. Och som du sa också, det tröttar ju ut hela systemet, va? När varje träff kommer. Du måste spänna det hela tiden. Spänner du inte där, då åker du ner med en gång. Ett sånt slag drar iväg. När det, att han fick in en bra... Nu är det mycket kondition. Det kommer att avgöras extremt mycket på orken här nu. Om de båda står upp. Oj, vad de kör hårt. Ja. Men han har inte gjort en enda spark nästan, Mohammed. Nej. Och han vet väl det. Han är väldigt stark i överkroppen. Så att han försöker komma hyggligt nära. Och så matar han på slagen och försöker slå ut dansken. Mohammed Tork börjar bli trött nu också, så det är också risken när du har så här att orkar du inte slå ut motståndaren, då står du där med händerna hängandes. Du orkar helt enkelt inte. Oh, fan, det var andra baksparken. Han har fått in tre sparkar. Nu känns det, nu känns det. Nu åker han. Nu orkar han inte längre. Nu har liksom energin. Nu är det bara vilja. Om Kristoffer orkar slå ut honom nu, så åker han snart. Där. Han försöker hela tiden få in det mot solaplexus. Där du. Där klarar han inte längre. Han ser blicken, den bara liksom, det är som att ridån går ner. Ja, nu är han. En halv poäng. Det får inte ta för lång tid nu, för då hinner han återhämta sig. Det ska gå snabbt nu, va? Nu, på igen nu. Full fart. Full fart, och sen Kristoffer från Danmark. Jag vill se att han ska gå på igen, lika hårt igen. Nu har han ett enormt övertag, men han har ju återhämtat sig lite grann. Men Kristoffer har också tagit enormt många slag i bröstet. Ja, det har han. Ja, det syns ju. Ja, han är alldeles rödflammare, som du ser. Och inga skydd, det är ju liksom rena knogar. Halv minut kvar, 30 sekunder kvar. Ja, det är bra. Han är stå... Oj! Pang! Där. Nu är det mer än 3 sekunder, nu är det ute. Nu var det klart. Den satt hårt. Rakt, en hög spark. Rakt i ansiktet. En hög rundspark. Rakt i ansiktet. Och här kommer sparken igen. Där. Nej, klockren. Han är inte rätt över halsen. Försvar alls där. Ingen gard. Händerna hängde ner på honom. Händerna hänger för att han är trött. Annars skulle han normalt haft en gard där. Hur trött du än är, så ska händerna vara uppe. Det är det absolut viktigaste. För det du måste absolut skydda, det är ju huvudet. Det är ju den som är mest utsatt för att du ska bli knockad, så att säga. Revben, bröstkorg och så, det kan du klara av, men får du slag eller spark mot ansiktet, då är det ju slut, då är det ju över. Han är ju inte bara knockad här, men han är också helt slut. Ja. Han är trött, så det är en kombination såklart.
Men han var stark, han var starkare än, ja, ja. Än vad jag trodde faktiskt. Men är inte det också lite märkligt att han går in och bara slår, att inte han har några som helst bensparkar? Han blir kanske, väldigt enformig sin teknik. Han kanske inte var så hemskt uppe på sparkar. På sina sparktekniker. Och det krävs ganska mycket att sparka under tävlingen, för du möter någon som är väldigt duktig. Lyfter du benet, då har du ju liksom mist halva din balans, så att ja. Säga, eller mer än hälften. Du står ju bara på ett ben, det är lätt att svepa dig. Det är lätt att liksom trycka dig bakåt då. Vinnare, 10-2 för Bengt och Danmark.